precis. Precis när domen kommer, va? Ja, det är bra. Och det större språng nu. Fram till handen och ha den rakt nu. En gång till där. Jag gör också för mycket i sista biten, va? Jag måste ha mycket tidigare. Bättre galopp där i svängen. Och jämn galopp in där. Ingen hand. Lite benen. Där, ja. Där. Det är på nästa hinder. Och samma sak här. Handen är still så rider du på skäggskäll. Ja, rätta galoppen. Tidsnabb nu. Precis. Där, ja. Sen på bommarna här. Ja. Och sen direkt nu. Landar en fel galopp. Få mycket vinkel och byt innan du kommer till kortsidan. Och byt nu. Precis. Det är bra. Och ihop. Sitt upp själv. Ja då. Klappa den där. Det är bra. Jag drar av den också.